läget? Bra, bra. Kom in. Jag funderar på en sak. Ja, men jag såg ditt mejl. Jag blev så himla nyfiken. Jag heter Annika Englund, är 23 år gammal och kommer från Östersund. Sommaren 2012 flyttade jag till Stockholm efter att jag var med i en dokusåpa. Efter min medverkan startade jag min blogg annikaenglund.se som är mitt heltidsarbete idag. Den handlar om skönhet, hälsa och träning eftersom jag är träningsfreak. Jag tycker om att variera min träning. Därför började jag med pole dance som är en bra och väldigt rolig träningsform. Jag älskar även att anta utmaningar. Så därför är mitt mål att vara med i norra Europas största pole dance tävling den 25 januari. Battle of the Pole. Jag har ju varit här nu i ungefär en termin. Mm. Och jag hörde lite om det här Battle of the Pole. Det är 4 månader kvar. Tror du att det finns någon möjlighet att jag kan komma med i den tävlingen? Först är det en uttagning som du måste klara innan man kommer med till tävlingen. Det är 2 klasser i Battle. Det ena är de som har tränat lite längre. Och det andra är de som är nybörjare och tävlar för första gången. Mm. Så jag tror att det är den du ska sikta på för 2014. Du är alltså, jag har 4 månader på mig. Tror du verkligen att jag kommer klara av det här? Du har tränat en termin hos oss, vilket betyder att du kan ju klättra lite, du kan ju snurra lite. Så att, har du mer träningskläder? Ja, det har jag. För då tycker jag, vi byter om och så går vi in och kollar och ser vad du kan. Och så får vi se vad vi har att arbeta med. Feel my way through the darkness. Tjena! Hej, är du redo? Yes. Vad härligt. Det första vi ska börja med är att du får ta dig din vackra ring. Och det är för att man skrapar loss små metallbitar från stolpen som du sätter in i händerna. Så det ska vi börja med. Mm. Du har väl inte använt hudlotion? Nej. Bra. Det har jag inte. Bra. Bra, för det gör nämligen att man får ett sämre grepp när man tränar. Så att hudlotion och sådana här silikondroppar man kan ha i håret, allt sånt där måste man tyvärr sluta med. Ja, men bra. Ta den ringen så kör vi igång. Kom igen, en på tårna. Kom igen. Där, bra. Sista. Jag tror att det är nog för idag, va? Oh, ja. Det här kommer bli lite plågsamt. Ja. Vi håller det ett tag. Ja, det är en jobb framför oss. Framförallt på flexibilitetsbiten, tror jag. Styrkan har du jobbat upp själv med lite styrketräning och löpträning och sånt. Så där är det ju inte så långt efter. Nej. Men vi behöver nog jobba väldigt mycket på flexibiliteten. Ja. Och sen ska vi utöka ditt förråd med tricks och snurrar så du har någonting att göra på ditt program. Bra jobbat idag! Dags för avslutning. Ja, härligt! Ja, första träningen på min resa till Battle of the Pole. Ja, som alltid gör det svinont i benen, men det är riktigt kul är det, och jag har gett mig fan på att klara det här, så att förhoppningsvis går det bra. Jag kommer nog fortsätta att träna på, och jag kommer att uppdatera er varje vecka, så att ni kommer få följa mig mot mitt mål som är Battle of the Pole den 25 januari. Peace out! Mm.
Don't just leave a girl without a clue. Life is up to you. Hej! Hej! Vad är det här nu då? Jag tänkte att vi ska börja hänga upp och ner idag. Så att då behöver jag ha lite skyddsmatta. Lägg ifrån dig grejerna så värmer vi upp. Det gör det. Mm. Det är mycket som kommer att göra ont. Men samtidigt som du kanske känner så får man så adrenalinkick som man nästan inte känner ibland. Mm. Så, då är vi klara med dagens träning. Mina lår, det gör riktigt ont. Jag tror inte ni förstår vilken smärta det är. Det känns liksom som att någon vrider huden ungefär som 1000 nålar. Men det tar sig. Jag börjar faktiskt bli ganska duktig tycker jag själv. Jag trodde inte det skulle gå så här fort att lära sig. Vi har kommit nu till en punkt där jag ska välja en låt till en antagningsvideo som ska skickas in för att jag eventuellt ska få mig att tävla. Och jag vet liksom inte vilken låt jag ska välja, om jag ska ha någon fartfylld eller någon liksom emotionell låt. Det ska ju vara någon som speglar mig, så jag tänkte faktiskt fråga er vilken låt ni tycker passar bäst. Så att ni kan väl slänga in en kommentar här i kommentarsfältet och hjälpa mig att välja låt. Jag kommer fortsätta uppdatera er, så att vi hörs nästa gång. Hej då!